Då vill jag hälsa dig välkommen till Hjortensbergskyrkan och våran lunchandakt, våran onsdagsandakt. Det är 9 december och vi är i veckan mitt mellan andra och tredje advent. Jag heter Andreas Holm och jag är pastor här i församlingen, och om en liten stund ska vi också få lyssna på en sång som Lydia Börefelt, våran ungdomsledare, ska få dela med oss. Jag funderade så här i adventstid på det här med tålamod. Hur är det med ditt tålamod? Har du gott om det? Eller har du det inte? Jag tillhör kanske de som skulle säga att jag ibland i alla fall har lite mer tålamod än vissa har. Får man väl äta upp sen, det är klart att det är begränsat också, särskilt i vissa situationer. Men ibland kan jag faktiskt vara lite uthållig och ha en del tålamod. Men det där är ju olika. Det finns ett väldigt käckt uttryck som vi använder ibland. Den som väntar på något gott, den väntar aldrig för länge. Men det intressanta är att det uttrycket har jag inte hört användas så mycket under denna pandemi. Det är lite väl käckt att använda det uttrycket. Allting är inte roligt att vänta på. Allting är inte enkelt att se fram emot. Och det kan bli lite väl käckt av det hela. Däremot så har jag fått en kudde. På den kudden så står det "Good things take time". Ibland kan det ta tid innan bra saker händer. Ja, kanske lite enklare att smälta budskapet på den. Men ärligt talat, vi håller ju i advent på och läser vissa texter i kyrkans liksom rytm och år. Och det är ju ofta som vi återkommer till samma eller liknande texter under den här tiden, år efter år. Och det är faktiskt så att väldigt många av de här texterna som vi läser i advent, men också under julen sen, där kan man snacka om att människor fick ha tålamod. Det är texter som vi läser som nämligen är fulla av löften. Och det är texter som är fyllda av hur löften går i uppfyllelse. Och då är det bara det att de här löftena som går i uppfyllelse i många av de texter som vi har nu, ja, de har man inte bara väntat några dagar, någon vecka eller så. Eller kanske ett halvår. På söndag är det tredje advent, och tredje advent brukar vi i kyrkan ofta lyfta fram Johannes döparen. Johannes döparen är ju kanske den söndag, den text i advent som är det lite kärva budskapet. Och han var ju en person som hade ett budskap som fick människor att haja till, men också ett viktigt budskap. I alla fall så kan man säga att när man läser olika texter om Johannes döparen, ja, då finns det profetier som går i uppfyllelse. På ett ställe så är en profetia ifrån Malaki. Ja, den profetian, den var inte så lång väntan på. Det var bara en sådär 450 år ungefär. Från när Malaki talade ut orden. Ifrån Malaki 3. Och som vi kan hitta till exempel då i Matteus evangeliets 11:e kapitel. Där det står om Johannes döparen. Jag tänkte läsa ett annat bibelord om Johannes döparen och ett löfte. Och det är från Lukas 3:e kapitel. Och där citeras Jesaja. Och det löftet som Gud har gett genom profeten Jesaja, det är ju 700 år, lite drygt, tror man. Där kan vi tala om att man fick ha tålamod innan Jesaja löfte gick i uppfyllelse. Så här står det i Lukas 3 från vers 3. Johannes döparen gick ut i hela området runt Jordan och förkunnade omvändelsens dop
till syndernas förlåtelse som det står skrivet i boken med profeten Jesajas ord. En röst ropar i öknen, bana väg för Herren. Gör stigarna raka för honom. Varje dal ska fyllas, alla berg och höjder sänkas. Det krokiga ska rätas. Ojämna vägar ska jämnas och alla människor ska se Guds frälsning. Alla människor ska se Guds frälsning. Julen handlar om, och adventstiden handlar om, att vi väntar på att frälsaren ska födas. Jag tänker att julen är ett tillfälle för människor att se Guds frälsning, att se Jesus. I en av julsångerna, Nu tändas tusen juleljus, så sjunger vi i vers 2. Och över stad och land ikväll går julens glada bud, att född är Herren Jesus Krist, vår frälsare och Gud. Jag brukar säga när vi kommer framåt nyår, brukar jag säga ungefär att ja, Gud är nog mycket mer intresserad av att vi tar emot hans löften, att vi lyssnar till hans löften, än vad han är intresserad av att höra våra löften, det vi vill lova hit och dit, och vi ska ta nya tag med en det ena och en det andra. Guds löften. Ibland tar det tid. Ibland får vi vänta. Hur är det med vårt tålamod? Vi är i en tuff tid. Vi är i en tid då vi har sagt det så många gånger nu. Det är så annorlunda. Det är så ovant för oss och kanske också svårt. Men jag tänker så här, att i en annan sång, en lovsång som vi sjunger ibland, så står det så här: vi lägger våra liv i dina trygga händer. Din trofasthet kan vi lita på. Du leder våra steg. Din omsorg är beständig. Din kärlek kommer alltid bestå. Även om vi inte ser vägen, så kan vi tro och hoppas på dig. Allt som du har sagt, allt som du har lovat, kommer att ske förr eller senare. Allt som är bestämt, det som står skrivet, kommer att ske förr eller senare. Allt som du har sagt, så sjunger vi i en lovsång. Vi kanske inte ser vägen. Vi kanske inte vet alla steg vidare. Vi kanske inte vet den närtiden och framtiden, hur saker ska bli, hur det ska utvecklas, hur julen ska bli. Vi har inte kunnat ta alla beslut om firande eller inte firande. Men hur vägen än ser ut, så får vi lägga våra liv i Guds händer. Och vi får lita på att hans löften kommer att gå i uppfyllelse. Förr eller senare så gör de det. När änglarna kommer till Maria, då tar det kanske 9 månader ungefär, tror vi va? Från det hon får löftet att hon ska föda Guds son. När änglarna kommer till herdarna, då verkar det gå på ganska kort tid. De får gå in till Betlehem redan samma natt och se att frälsaren är född. Men ibland får vi löften som vi får vänta betydligt längre tid på. Vi vet inte, men vi vet att det Gud har lovat, det kommer att ske förr eller senare. Hans trofasthet, den kommer nämligen bestå. Och vi får lägga våra liv i den Gudens händer, i Jesu händer. Som kommer att hålla sina löften, som kommer att bestå och som kommer att visa sig trofast. Den här julen, tänker jag, kan bli en jul då ytterligare några människor kommer få se att Gud har sänt sin frälsare. Att alla människor ska få se Guds frälsning kommer bli lite närmare sin uppfyllelse. Och frågan är till dig och mig: vad kommer du och jag se av Gud som frälsaren i våra liv? Vad kommer du och jag att se i andra människor omkring oss?
av hur Gud är deras frälsare. Och vem? Vem i vår närhet kommer den här julen få glädjen att upptäcka att Gud inte bara är en allmän frälsare för hela världen, utan att han är frälsare på ett alldeles personligt sätt. Det är min hälsning och min utmaning så här ett par veckor inför julen. Att leva öppen för Guds tilltal och andens liksom ledning i att visa dig och mig vem och hur ska vi få se mer av att Gud sänder sin frälsare och vad Guds frälsning betyder för oss i våra liv. Jag vill be en bön innan Lydia får sjunga sången. Tack Herre att vi får ta emot dig som frälsare. Tack för att även den här julen ska över stad och land budet få gå ut att frälsaren är född. Att frälsaren har kommit. Att frälsningen, att friheten, att friden och ljuset i våra liv finns. Inte bara någonstans långt borta, utan alldeles nära oss. I Jesus Kristus. I världens ljus. Tack Fader att vi får be om att du ska öppna våra tankar, våra sinnen, våra liksom mottagningsenheter vi har. För att se hur vill du vara vår frälsare den här julen. Hur vill du bli någon i vår närhetsfrälsare den här adventstiden och julen. Tack Fader för den här dagen. Tack för var och en som lyssnar. Jag vill be om att ditt ansikte ska lysa. Din närvaro ska komma med frid. Du ska komma med hopp och du ska komma med glädje. Och du ska hjälpa oss med ytterligare lite tålamod i den tid vi lever i. Tack att vi får ta vår frustration och lägga hos dig. Vi får lägga våra liv i dina händer idag. Och du vill bära och du vill visa att du är trofast även när vi inte ser vägen fram. Käre Jesus, så vill vi be i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. På söndag vill jag säga också innan Lydia får sjunga, då ska vi sjunga julens sånger tillsammans. Koppla gärna upp dig 11 på vår YouTube-kanal och så får du följa med. Det är Tony Larsson tillsammans med Bibi Isaksson, Håkan och Gunbritt Boberg och kanske några ytterligare musiker som kommer att vara med och sjunga tillsammans med oss och låta oss alla få vara med och sjunga i julens sånger. Jag kommer att predika och Inger Stedt kommer att finnas med och dela bibeltexter och tankar genom den gudstjänsten. Så var gärna med oss på söndag. Julens sånger, det ser vi fram emot. Nu ser vi fram emot att Lydia ska få ta med oss sin sång. Varsågod. Ja, jag ska inte sjunga någon julsång. Men jag ska sjunga en sång som heter Din godhet. Och den handlar om att Gud är alltid god och han är trofast sina löften. Och vi får rikta våran blick mot honom i alla tider där vi har tålamod, men också de tiderna där vi inte längre har något tålamod, så vet vi att Gud är trofast och han håller sina löften. Och i alla tider så är han värd våran lovsång. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst
är min gode fader. Du är min bästa vän. Och jag har levt i din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga din godhet, min Gud. Din godhet ska följa mig, ska följa mig. Mitt liv ska höra dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Ja, din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Och med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska höra dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. För du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Kraftas andas ska jag sjunga om din godhet.